Viktiga poäng på spel i Ion Arena när båda lagen i det så kallade Ingemansland skulle mötas. Nian Timrå är seriens sämsta hemmalag och motståndarna Brynäs befinner sig på motsvarande placering i bortastatistiken. En jämn tillställning med två lag i jakt på ett trendbrott var vad man kunde förvänta sig av denna 21:e omgång. Även om matchen började väldigt jämnt så var det hemmalaget som skapade det mesta och det bästa. Thomas Greis i Brynäskassan fick jobba hårt för att freda sitt mål. 16-23 in i första perioden kom dock första målet. Björn Svensson åker med pucken bakom mål och spelar snyggt fram den till Martin Röjmark som direkt skjuter in 1-0. Brynäs får i slutet av perioden chans i spel mot 5-3. Kvitteringen är nära men Lars Jonssons skott går via ribban och ut. Det bjuds på flera kvalificerade chanser i den andra perioden. Martin Röjmark ska i stort sett bara lägga in pucken här i det öppna målet. Magnus Kahnberg är också han ett bra läge framför mål. Ytterligare en bra chans bjuds på när Gabriel Karlsson inte lyckas ta tillvara på Andy Hallonens fina passning. Mål skulle det dock bli. Med 2 minuter kvar kvitterar Brynäs genom Jonas Nordqvist. Målet görs i powerplay och Jakob Silverberg samt Mattias Ekholm noteras för passningspoängen. Lika läge inför sista perioden och Brynäs-tränaren Niklas Chanerski hade receptet på hur den skulle genomföras. Det handlar ju mycket om att våga naturligtvis och vi har en härlig känsla. Jag tycker vi är något bättre än Timrå idag och viljan att gå på mål, skapa chanser och liksom ha modet att verkligen anfalla. Och våga, det gjorde man. I inledningen av andra perioden fullbordar gästerna Brynäs sin vändning. Sebastian Wenström och Niklas Andersén kommer in 2-1 situation och Andersén sätter dit 2-1. En ledning som inte står sig mer än 4 minuter. Anton Lander utnyttjar en retur från Thomas Greis och kvitteringen är ett faktum. Timrå forcerar sen så gott man kan. Skotten vinns med klara 16-5 men pucken den ville inte in. Bästa möjligheten hade nyförvärvet Mika Vinanen som prickar ribban, men matchen går till förläggning. Inga mål där och efter en hel del snöskottning blir det straffar. Väl där gör Kim Hirschowitz och Jonas Nordqvist mål på sina första straffar. Hirschowitz avgör sedan matchen när han på det här vackra sättet fixar extra poängen till Timrå.